Klart. Ett. Två. Kör. Och de är iväg i dagens andra lopp. Galopp för tre. Bonduran Dandvärn. Till föringen ett bäst i ett. Har på sin utsida två Atlantic Breeze. Som tredje finns fyra Picasso Face. Bra start för sex Vikings Preacher som finns som fjärde häst. Har bakom sig åtta Starkeeper, sju Divas Revanche. Då lägger upp för nummer två Atlantic Breeze. Vi har som sjätte häst nummer fem Taros Face. Galopp är det för nio och Up to the Chapel. Galopp även för 13 Surprise Power. Ett bäst ett leder med nummer fyra Picasso Face på utsidan. 500 meter, 1.21,4. Fyra Picasso Face har lite grepp på en invänd. Diskvalificerad häst nummer två Atlantic Breeze Henriette Larsen. Jag leder skiften med 13.50 kvar till mål. Fyra Picasso Face har kommit förbi ett bäst i ett. Som tredje finns sex Weekings Preacher. Tredje invändigt för nummer sju, Divas Revanche. 1000 meters passeringen, 1.18,4. Då är det fyra Picasso Face som du får sex Vikings Preacher på utsidan som tar hand om kommandot. Sju Divas Revanche galopperar. Som femte finns fem Talos Face. Som tredje på innerspår nummer tio Capo. Diskvalificerades nummer tre, Bonduran Dandvärn med Jonathan Carré. Fältet avslutas av 12 Days and Dream. Vikings Preacher, Malin Andersson i ledningen. Nu på utsidan nummer 8, Starkeeper och Tova Bengtsson. Som tredje finns 5 Tellos Face, Josefin Ivag. 1500 meter, 1.17,2. 600 meter kvar till linjen för Vikings Preacher. Har 8 Starkeeper i ryggen just nu. Ett utspritt fält när vi har 500 meter kvar till mål. Leder gör 6 Vikings Preacher. Har 8 Starkeeper där bakom som tredje gäst, 5 Talos Face. 350 meter kvar till mål. Vikingatåget är på väg här. 6 Vikings Preacher. Ut i andra spår och nummer 8 Starkeeper. Som tredje gäst, nummer 5 Talos Face. In på upploppet. 6 Vikings Preacher. 8 Starkeeper. 200 meter kvar till mål. Nu går det betydligt raskare under hovarna för hästarna. 6 Vikings Preacher. 8 Starkeeper. 100 meter kvar till mål. Det står och väger. Bengtsson eller Andersson. 6 Vikings Preacher. 8 Starkeeper. 6 Vikings Preacher! Qui dit argent dit dépense, qui dit crédit dit créance, qui dit dette te dit huissier, lui dit assis dans la merde, qui dit amour dit les gosses, dit toujours et dit divorce, qui dit proche te dit deuil car les problèmes ne viennent pas seuls, qui dit crise te dit monde, dit famine dit tiers monde, qui dit fatigue dit réveil, encore sourd de la veille, alors on sort pour oublier tous les problèmes, alors on danse. C'est fini car pire que ça ce serait la mort. Quand tu crois enfin que tu t'en sors, quand y'en a plus, eh ben y'en a encore. Et c'est la zik ou les problèmes ou bien la musique. Ça te prend les tripes, ça te prend la tête. Et puis tu pries pour que ça s'arrête, mais c'est ton corps. Då har vi resultat lopp 2 preliminärt. Här då segrar nummer 6 Vikings Preacher med Malin Andersson. 2 nummer 8 Starkeeper Tova Bengtsson. 3 nummer 5 Tellus Face Josefin Ivag. Preliminär segertid 15:05.
jour dit les gosses, dit toujours et dit divorce. Qui dit proche te dit deuil, car les problèmes ne viennent pas seuls. Qui dit crise te dit monde, dit famine, dit tiers-monde. Et qui dit fatigue dit réveil, encore sourd de la veille. Alors on sort pour oublier tous les problèmes. Alors on danse. Que c'est fini, car pire que ça, ce serait la mort. Quand tu crois enfin que tu t'en sors, quand y'en a plus, eh ben y'en a encore. Et cela c'est tous les problèmes, les problèmes ou bien la musique. Ça te prend les tripes, ça te prend la tête, et puis tu pries pour que ça s'arrête. Mais c'est ton corps, c'est pas le ciel, alors tu te bouges plus les oreilles. Et là tu cries encore plus fort, mais ça persiste, alors on chante. Vi har prisutdelare. Det är ett rökeri från Kalmar som gästar oss. Stämmer. Vad gör ni? Vi har ett rökeri på Ostkusten som ja, vi både säljer och röker och har restaurang också för den delen. Så, ja. Vad heter restaurangen? Nabbens rökeri och fisk. Varför ska man röka fisk? Ja, det är för att det är gott, framförallt. Är det så enkelt? Så enkelt är det. Och för att bevara fisken, du kan ju använda den längre. Kul att ni är här. Tack så mycket. Tony Löfqvist tränar ju och äger och har fått upp Vikings Preacher som är ju en, lite utom en årstidshäst kanske. Han vann ju den här perioden förra året också. Malin Andersson som vinner och vinner och vinner. Får en bamsekram skulle jag tro av Tony. Men ni får väl ta emot priser också. Hur mår du? Nu mår det gott. Efter allt strul som har varit. Hur har det här strulet påverkat dig då? För du blir så jäkla glad när det går bra. Du kan tänka mig att det brinner i dig när det går sämre också. Ja, mina hästar får bricka 12-7 gånger på de sista 12 anmälningarna. Och sen 11 och 10 har de varit så nöjd. Sen att han vinner en klass 1-final får han bricka 12. Men det går inte varje gång. Men Monté? Ja, vi tog en chans. Jag står utan poäng. Och förmånerna får Malin också. De kom upp på provredan för 14 dagar sedan och vi var nöjda. Då var det bara att anmäla. Det var tacknämligt. Och då kanske han kommer med nu i champion 3100 meters löpet med de här poängen. Du, vad har du för mål med den här i år? Ja, det är som jag hade, vi var på gång där förra vintern. Jag är nöjd om ni kan göra en Olle Rolls. Och gå till guld? Ja. Jo, du frågar mig många gånger. Jo. Ja. Jag tänkte du har ändrat svaret. Nej, men varför ska jag göra det? Nej, det vet jag inte. Jag har inte tänkt sluta med tråd. Grattis. Tackar och bugar. Om du vrider upp det lite. Inte för att vara elak nu, men inte jätteofta du kanske vill hoppa upp på en sån här häst som har haft såna här fina meriter i sulke och rida monté på den. Jo. Det är det man vill. Jo, men har det hänt så jäkla ofta i din långa karriär? För du får ju ofta rida de där som kanske står i 20, 30, 40 gånger. Ja, det stämmer ju. Men det är ju bara att greppa chanserna när man får dem. Så. Är det ovant att få favorit i ett montelopp? Det har du ju varit innan, men du förstår. Ja, precis. Jo, det tillhör väl inte vanligheterna, men hela förra året så var det ju mer vanligt än någonsin i alla fall. Jag fick rida väldigt mycket fina hästar och nu har jag fått han här också. Det var kul att få chansen på han. Berätta vad man känner bakom det här paketet till häst då. Ja, man vet ju att det är en stark och rejäl häst, men samtidigt så är han ju grön inom det här. Det känner man ju både i värmningen och i löpet när han blir själv där framme. Så stannar han av lite på farten och somnar till lite grann, men han svarar ju direkt när det kommer häst på. Så att det finns ju lite att slipa på, men han var ju fantastiskt duktig idag. Vilken kämpe. Hur mycket taktik var det mellan dig och Tova Bengtsson under slutskedet av loppet? För det kändes som att ni satt bara och väntade och väntade och väntade och sen kommer det explodera. Hur är man när det ska explodera som ryttare?
Ja, jag såg att jag hade henne i ryggen där och hon satt och väntade lite. Och min hade ju, som in på bortre långsidan där när han kom till ledningen, så kände han sig lite själv där och blev lite bekväm. Så jag var ju rädd för att han inte skulle kunna växla fart där igen in på raka. Men då hade jag ju en tus kvar också, så då ryckte jag den så var det bara full sula. Tror du han hörde Tonys vrål? Det tror jag. Hur gjorde du det? Jag, ja. Alla varven. Alla varven? Och i provstart allting. Jag hör allt. Grattis Malin. Tack så mycket. Vikings Preacher vinner Januari Montén. Det är Frida Dahl som är hästens skötare. Tony Löfqvist är mannen bakom den här härliga hästen. Fatigue dit réveil, encore sourd de la veille. Alors on sort pour oublier tous les problèmes. Alors on danse. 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 Que c'est fini, car pire que ça, ce serait la mort. Quand tu crois enfin que tu t'en sors, quand y'en a plus, eh ben y'en a encore. Et c'est la cycle du problème, les problèmes ou bien la musique. Ça te prend les tripes, ça te prend la tête, et puis tu pries pour que ça s'arrête. Mais c'est ton corps, c'est pas le ciel, alors tu te bouges plus les oreilles. Et là tu cries encore plus fort, mais ça persiste, alors on chante. La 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 la.